Ja, lycka till. Lycka till. Lycka till allihop. Yes. Jag försöker hålla koll på luckor då, faller den och vattbalansen börjar dippa på någon sida, den trött. Ja. Nash. Jag har redan tappat två. Oj då, ja, det gör inget. Håll lite tryck här då. Vi jagar lite. Magnus. Kan du göra? Ja, det är Nash som är stark. Ja, just det, han som ligger först. Ja, det är utan. Men han får väl dra då? Ja, han får det. Gärna. Det är inte mig något. Och ni kan använda power-upsen för att vi får nya hela tiden. Varje varv. Har vi tappat en dino eller? Nej. Alla med. Tror ni mig nu i follan eller vad? Nej. Jag bara ser mig själv. Ja. Du ser det komma och ser dig själv. Jag tänkte sånt jag är där inne och stör det. Nej. Det är bara 10 på den här rullgardinen alltså. Men Wole är tröttast just nu, han som ligger där bak, men han hänger väl med än så länge. Nash drar hela tiden som sagt. Ja, och hålla på. Men om vi vill vinna så är det en som har en annan tröja ju. Eller det syns inte på jag vill. Nej, alla ja, samma här. Men jag trodde att jag skulle byta och då sa ni att det behövde jag inte. Aj, aj, aj. Det syns i racet, syns man inte i mainstream. Så att nej, det var ingenting. Glöm det. Ja, det är två som har ja. Olika tröjor. Ja. Charlotte har prick i tröja, va? Ja, det har jag. Hur är det bra? Nej, i Martins dröm så är det hon. Har hon satt där på ryggen. Ja. Okej. Okay. Ja, ny power-up här. Passa på att byta om du vill ha något bättre. Jag vet inte vad det är för power-ups vanliga i och för sig, men... Det är standard. Ja. Alltså man får lastbilen allihopa. Ja. Kanske bara är den. Ja, det kan det vara. Ja, verkligen. För den kom. Det bläddrade ingenting, det bara kom upp. Ja. Du pressar nu Martin, säger jag. Du har en i ryggen direkt. Clark ska vi tappa lite grann. Och lucka till Clark då, så trycker vi ja. Lite så. Lucka till Clark. Tappa noll. Han trycker på och ni tappar med Clark. Och snack. Vi kan gå om ni vill. Ja, bra. Nej, kör vi och håll bort oss och dra. Ja, kom igen bara nu. Tänk på nej.
att klaka upp i ryggen på er igen. Så att... Ja, bara låt Nash. Låt Nash ta luckan. Här kommer han. Ja, de är nog i fatt. Alla är i fatt nu. Ni är en enda köttbulle nu. Det är Leif som är lite eftersläntare, så här är ni en köttbulle. Rope 13. Han ligger ändå lagt. Ja. Får han jättegärna göra. Ja, vi avvaktar ett varv så får vi se. Eller om Mikael och Otte vill göra något, eller Charlotte? Nej, jag har ingen kraft, hörni. Nej. Mikael och Otte kanske? Så du var med. Ja, okej. Okay. Ja, det blir ju här för backen, tänker jag. Om du vill. I slutet. I slutet på det här då. Ja. Nu kör de. Kör! Då väntar vi på mamma. Ja, jag släpper. Bra snack. Ja, ni kan ta lite TTT. Ja. Han får komma i kapp då. Ja, han får komma, alltså då. Han får komma i kapp. Nej, jag måste komma i kapp med Mikael. Ja, ja. Ja. Då kör vi inte det. Jag slår av det, trycker jag. Ja, slå av lite du. Nej, tycker jag... Nej. Ja, de drar bara i fatt sina... Ja, de försöker. Nej, känns lite mer till klungan, så att... Skiljer det mycket på er där, Olsson och Otte? 7 och 10. Ja, ja, men så. Ni är okay. De som är samlade ihop här. Ni har 7 och 10 sekunder. Är vi i fatt Nash nu? Ja, han är här på sig. Ja, Nash är med. Ja. Det är en sekund skillnad på dem nu där framme, så att... Men håll ihop där framme sen. Kontakt! Ja, bra.
Så det är Mattsson som är lagom. Ja. Ni har sex sekunder. Vilka har vi på sex? Ja, Odde har sex sekunder och Olsson har själv. Jag tänkte gå fram. Ändrar vi då. Ja, nu är vi nära er. Eller? Ja, dra inte live. Eller? Vad gör du? Ja. Då får ni trycka. Nu blir det aktivitet. Är du framme live så fortsätter ni där framme. Vi har två sekunder. Två sekunder till när 24. Kom igen. Ta det lugnt. Förlåt. Ja, jag har täppt av. Första vila gör en av dem. Nu kommer de. Var beredd nu. Jag menar till Charlotte så hon tog en falloka här. Så. Ja, det är bra. Ni köttbullar där bak nu. Tre sekunder till Odde. För nu så kör jag av. Jag lider med en gång när ni säger vila och kör. Sätt det. Ser bara ut på bara. Han fick någon dropout. När han kör på 4 watt, 4,5, kommer han. Han har fått slita hårt här nu. Ja, men han fick slita ont för dem. Jag släpper av 5. Vad var det? 5 sekunder har ni nu där framme. Släpper. Oj, kan man du? Nej. Hej. Ja, Martin. 1,9 är vi balle på Nash. Ja. Han fick lite ont. Jajamän. Men hjärnan är ju halva jobbet. Ja, har ni inte styrkande benen ska jag skrika fram igen. Jag fick ett sms här. Charlotte slog personligt rekord. Så jag vet inte. Det måste vara något så stort. Men när kan komma de ligger in? De ligger på rätt bra det andra gänget. Men när ligger på minus. Han ligger på 4,5 back på drar. Olsson köper backen. Hej, kom här. Odde, kom igen. Nu börjar det bli... Får ni hänga med fram? Olle och Trunks, de får jobba på här hårt nu och hänga med. Kom igen. Han är väl uppe nu, han kom upp nu i gänget, så nu är ni samlade där bak. Ni är 7 man där bak. Alla är samlade. Kom här. Kom och se. Det är väl bara en liten lucka kvar till er där framme nu, va? Ja.
Det är bra jobbat. Jag kommer kapt och drar alla. Ja, men nej, de har legat nu i ett varv på 4 watt, så att de är nog fan rätt möra. Jag med. Ja, de har gått hårt de här 2 varven nu, fy fan. Hur låter de? Trunk, han har 10,7 i V-balle. Det är bra. Han kommer kanske till att sticka igenom nu. Var beredda, följ med han. Ni åker. Tänk på han. Mikael? Ja? Mikael eller Leif? Bara lägga på rygg där. Han är öppen. Kom Mika. Bakar dem. Eller det hade. Ja, låt mig annars ta det. Det är 3-2. Ja, nu är samlade. Åh! De fick slita hårt, vi slänger ner också, men bra kört. Nej, de fick vara uppe på 4 watt där framme när de jagade kapp. Hur många var kvar där? Jag helt tryck av. 4. Va? En halv. Okej. Okay. Det är 4 enkla varv. Nu sticker han, när jag sticker. Häng på. Klart också. Nej, jag ligger fortfarande på 4,1. Där, 3,4 nu. Han är tröttast, minus 6. Jag är snart uppe på 0 igen ju. Där. Martin är piggast. Ja. Det är han som kan vila. Vi alla nästa år ska vi upp på en sommarkurs på vila upp i årsskift. Det är på om Charlotte, kan du ta rygg på Nash? Ja. Nej, jag känner med på noterna. Det är bara Nash med, ingen annan. Ja, vi låter de andra dra. Ja, låt de andra jaga. Bra snack. Det blev direkt 2 sekunder. Ja, det gick snabbt. 3 på Björgvik. Ja, 3 sekunder. Bra jobbat där framme. Det är en som är fram och försöker gå iväg, va? Jag var uppe. Ja, vi tar dem. Ja, ni har 4 sekunder. Men då har det ju motståndarna får slita hårt för att gå med. Bara försöka ta luckan. Det kommer då. Jag jobbar på det. Ja, med 2 sekunder. Det är sant. Det är bra jobbat. Nu kommer vi att ta det lugnt, men inte för mycket. Ja,
Vi får slipa lite till den och sekunder kvar. Ja, de har fortfarande 3 sekunder. Ja, det är jävla bra. Ja. Håll trycket så får de slipa lite. Ja, nej. 4 sekunder till Martin nu där uppe. Och Nash trycker på. Det är bara hänga på. Bara ligga på rullen. Ni har 5 sekunder. Ja. Tror du att du kan gå i fatt, Mikael? Eller du tar ändå dem i spurten så det kvittar ju. Ja. Det är dumt. Jag avvaktar lite. Ja, det gör vi. Fem sekunder har de dragit på nu. Så han klarkar väl fram en bit framför er, va? Ja, jag ska gå fram lite och titta på honom. Och där är han det också så. Och det är framme nu. Alltså bra ut. 6 sekunder, det är lugnt. Här kör jobbet. Åt oss. Men jag har 2-9. Martin har 2-1. Ja. Martin mejlar. Ja, det är så bra ut. Så de kör egentligen bra på 2 fronter nu. Japp. Kan ni svara han? Det är synd om han sticker faktiskt. Försök att täppa till han lite. Bra jobbat. Tänk på Martin. Kom igen, det är bra. Snyggt, Charlotte. Han ligger på... Det är 7-8 sekunder nu bak. Ja. Ja. Tio sekunder, det är bra. Jag ska bara upp för här 2 gånger till. Det är snyggt. Ja, det är bra jobbat, vila. Martin. Vila. Bra, förlåt. Tolv. Han fortsätter att jobba ifrån sina kompisar. Jag tror du piskar honom i sporten, Martin. Ja, jo. Det gör du. Ja, vila. Ja, om V-ballesiffrorna stämmer så borde du ta han. Han är ju på minus 10, du är på 11. Oj! Ja, just det, du är på 0. Nej, du har plus 20. Du har plus Martin. Du är starkare. Han är tröttare än dig. Ja. Det är ju där han kan göra skillnad. Nej. Man malde rätt bra. Förlåt, vi skickar på rätt bra det också, men ni är på han nu efter migla. Det är bra, ni samlade det bak. Ja. Han ligger på 3,4,6, 3,2. Du ser själv.
Två dagar kvar. En sekund där. Och de andra där bak, de verkar ha en cykeltur eller gångtur i parken. Lugnt och sansat. Ja. Det är så vi jobbar. Ja, nu kommer det inte i kapp där. Nej, nu kommer vi inte i fatt. Den är sista gången upp här. Ja. Nash, tar det lugnt. Ja, Martin ligger och vilar i front. Ja. Nu vilar jag med ett påkomman ett. Ja. Det är bra, Charlotte. Ja. Det är väl en där bak som börjar trycka nu, va? Ja, det är och det är på han. Klart fyra. Olsson bra. Jag kommer också. Odde också. Han släppte. Det är hans egna gubbar som jobbar rätt bra där bak. Ja. Kom igen, förlåt. De får jobba bakom er där också i gänget där bak. Kommer de framåt? Kommer de? Ja, bra jobbat. Nej, inte nu. Jag kommer 9, 8. Kom igen. Han kör samma, när han kör samma den här varvet och så, ja. Svensson, tryck. Bra jobbat. Hur lugnade han sig? Ja, han varvar upp och ner i vatten. Ja. Och vad sen så? Han går upp ner på så noll så att det sticker bort. Han ändå verkar hålla det ut. Han sparar om du har något till spurten, Matti. Han kommer säkert att försöka göra en lång sprint här, Martin. Då har du lastbilen att ta bak han. Här är det bra. Ja. Kom igen. Plocka han. Bra, förlåt. Bra, Martin. Jag började lukta luckor ner hos andra. Klar kan dra sin power-up när han låg först. Lite lucka bak där också på er. Ja, ni har en liten lucka mellan de sista fyra. Och det är i det gänget. Ja, och det ligger och vilar och tar någon i sprinten, så är det bra det.
Ja. Och där är också. Bara inte där lite. Tar du din power-up där? Nu kommer han. Kom igen, Odde, där bak. Och Martin, du tar han. Förlåt, kom igen, du tar han också. Kom igen, förlåt. Kom igen, förlåt. Kom igen, förlåt. Du tar han, du har han. Kom igen, sista biten. Kom igen, kom igen. Du har fyra meter. Bra, förlåt. Kom igen, kom igen. Ja, bra, förlåt. Olsson har 6 meter till Clark. Ulriksson går förbi Clark nu. Det står mellan Olsson och Ulriksson. Ja, det är bra jobbat. Bra jobbat där slut.